Jag undrar. Vilket är det enda verket av Michelangelo som är signerat? Statyn David i Florens. Taket i Sixtinska kapellet. Pietà i Peterskyrkan. Eller skulpturen Bacchus i Florens. Här har jag ingen aning om faktiskt. Så det här kommer jag behöva ta hjälp med. Stefan? Hej Stefan, Rickard Sjöberg, Postkodmiljonären här. Oj, oj, oj. Ni har 30 sekunder på er från och med nu. Vilket är det enda verket av Michelangelo som är signerat? Vi har 10 sekunder på oss, Stefan. Ja, det var svårt. Det kommer jag nog inte klara. Där försvann Stefan. Du har 2 livlinjer kvar. Jag ska testa med mina stjärnor då och se om de kan det här. Jag kan ju säga att vi kan det inte, tyvärr. Nej. Någon sorts oseriös magkänsla gissning är på det. Ja. För att det är den som är minst. De andra är ju bland konsthistoriskt mest kända. Det är inte det. Ja, min magkänsla är också det. Då rycker jag bara något helt annat. Då säger jag Pietà i Peterskyrkan, för det tror jag minst på. Alltså jag vill bara tydligt markera att inte en aning, det är blankt. Då har vi alltså Tittis svar på C och vi har D på Jan och Hanna. Vad säger du, Urban? Att jag får också pröva med 50-50 och se om det hjälper mig. Sista livlinan. 50-50. Vi ber datorn hjälpa till och ta bort 2 felaktiga alternativ och då händer det här. Kvar är taket i Sixtinska kapellet och Pietà i Peterskyrkan. Jag har verkligen ingen aning om detta. Tyvärr. Så att jag får helt enkelt stanna. Ja, stanna eller chansa? Nej, men jag stannar. Då säger vi i alla fall stort grattis och tack för att du var med. 225 000 kronor är dina, Urban. Så din gissning blir vad då? Pietà. Det hade gett dig 350 000 kronor, det är svaret. Det där fladdret, Titti! Ja, men jag hade ju inget fladdret. Jag drog ju till mig det där för jag verkligen inte trodde att det var rätt. Så att, nej, jag har inget på det. Jo, här. Men du drog ju till mig det för att du har ett fladder. Ja, det var ett undermedvetet fladder då. Ja. Men ja, Urban, men förtvivlat. 225 000, vad händer med dem i första läget här? Jag precis köpt ett hus, så att det går nog en del dit i alla fall. Kanske till någon resa också. Till England, kolla på fotboll. Absolut, kanske ett säsongskort. Nej, vi får se helt enkelt. Grattis, vad härligt att ha det här. Urban Wigert från Tenhult. Tack.